Barn och unga som lever i hederskontext, ska vi säga, och hur deras verklighet har sett ut under det här pandemiåret. Mm. Rapporten heter Allt jag inte får göra, bygger på rekordmånga kontakter som unga tagit med organisationens stödchatt det här senaste året. Evelina Aho-Fältskog är socionom på Rädda Barnen. Mm. God morgon, välkommen hit. Tack. Hela Fali är journalist och författare och aktuell med en bok om dina egna erfarenheter som heter Vem har sagt något om kärlek? Vi måste börja med dig, Evelina. Vad har ni märkt av? Vad visar rapporten det här senaste året? Hur har det varit? Barn har ju redan innan pandemin haft det väldigt, väldigt svårt. Barn som lever under hedersförtryck. Men det här året har ju varit särskilt svårt eftersom barn har tvingats vara hemma och haft digital undervisning eller fritidsintressen eller fritidsaktiviteter har stängt ner. Vilket ju har gjort att man behöver spendera mer tid med sina förövare. Faktiskt de som utsätter dem för våld och förtryck. Ni har fått fler samtal, ni berättar också att ni har fått av allvarligare karaktär. Ja. Vad kan ni höra för berättelser? Ja, det absolut vanligaste ämnet handlar ju om kärlek. Precis som titeln på din bok, Elaf. Men våld i hemmet har ökat i antalet samtalskontakter till oss. Just att bli hotad, pressad, kontrollerad hemma. Och vi har även vittnesmål i vår rapport som handlar om att bli instängd och inlåst i sitt eget hem. Mm. Av sina föräldrar eller sin släkt. Mm. Elaf, hur reagerar du när du hör det här? Nej, men jag känner igen det och jag lider verkligen så mycket med de som har varit tvungna att vara hemma under en sån lång period, för att när jag själv växte upp i den här kontexten så var ju skolan frizonen där man bara kunde koppla av sig själv, så att det har varit otroligt jobbigt för dem. Mm. Hur farligt kan det bli det här att liksom fastna i sitt hem under de här omständigheterna? Ja, men alltså det är ju som vi pratade om precis, att man blir ju instängd. Man får inte göra något som det är när man inte är instängd. Då får man ju gå till skolan och sen så går man hem. Men när inte ens skolan finns, då är man ju hemma 24-7. Man får inte gå hem till kompisar. Man får inte gå ut och äta. Många får inte heller vara på sociala medier. Man får inte lägga upp bilder på sig själva. Man får inte ha kontakt med okända människor som de ser det. Så att det är som jag har sagt innan, det är som att vara fängslad i ett fritt land. Liksom. Hur såg din situation ut? Ja, alltså jag visste inte till en början att det var hedersförtryck jag var utsatt för det började väldigt tidigt. Och det började med så här att jag inte fick klä mig som jag ville. Jag fick inte gå hem till kompis om de hade bröder eller om pappa hemma. Jag fick egentligen aldrig synas utanför hemmet, för att då kan man få dåligt rykte. Och det man måste veta om det här är ju att målet med det här, eller den hederskontexten jag växte upp i, det är att man som tjej ska lämnas orörd till sin man på bröllopsnatten. Och allt som kan göra att det inte uppfylls förbjuder man. Det var din pappa som utövade det här förtrycket. Er familj, ni flydde från Irak. Hur kunde det ta sig uttryck? Hur långt gick det? Det går ju väldigt långt. Alltså när man pratar om det här, eller när det pratas om det här i media, så är det oftast då är det så här morden och kidnappningar och tvångsgifter och sådär. Men innan det når det där extrema så är det ju en vardag som är fylld av förtryck och förbud. Och jag fick ju inte, det handlar ju om så här, jag fick inte vara på simundervisningen, så det kan även drabba liksom skola och sådär. Men bara att man får inte växa upp, man får inte ha frihet. Man alltid gör alla dina val, gör som någon annan. Så att... mm. Och det händer i väldigt formativa år. Mm. Där man är otroligt mottaglig för om någon säger, ja, snygg tröja. Eller du vet, det räcker med att exakt, någon bara antyder det att man är fel. Verkligen. Och det man inte kan tänka på också, att det varar alltså egentligen många gånger tills du gifter dig och även efter. Så det är inte så att det tar slit när man fyller 18. Att man tänker att det är någon magisk gräns för när förtrycket tar slit, så är det verkligen inte. Nej. Evelina, går det att förstå hur vanligt det här är idag? Kan vi sätta det i något sammanhang? Och sätta det i sammanhang, det är ju väldigt, väldigt vanligt. Det finns ju många olika studier på siffror. Men man säger att ungefär 70 000 barn och unga inte kommer få välja vem man vill gifta sig med eller leva med under sitt liv. Och det är 70 000 barn och unga som själva inte kommer få välja. Mm. Och det är ett allvarligt övergrepp att inte få välja vem man vill leva med och tvingas leva med någon som man inte älskar. Mm. Och vad får de här barnen och ungdomarna för stöd och hjälp från till exempel myndigheter? Alltså det är ju jätteolika, men de som kontaktar oss berättar ju att dels att man inte vågar berätta för någon, för det handlar ju också om det du Elaf berättar. Man vet inte riktigt, är jag verkligen utsatt? Man kan inte riktigt relatera till det eller förstå att man är det. Mm.
Och det är människor som säger att de är älskaren som utsätter den? Precis, och man älskar sin familj men inte alltid det de gör. Så det blir ju en jättestark liksom, skuld- och skamkänsla hos barn och unga som kontaktar oss när de pratar om sin familj. Men det är ett ganska stort steg att våga prata med vuxen. Både när det kommer till att våga prata med någon i skolan, där man ofta spenderar mest av sin tid. Men det är ett ännu längre steg att våga prata med en myndighet. Och därifrån också ta emot hjälp. Så att det är dubbla känslor hos många som kontaktar oss. Elaf, din situation är ju en annan idag. Din pappa tänker på ett annat sätt. Mm. Kan du berätta hur ni hamnade där? Ja, alltså det är ju verkligen i olika familjer. Alltså min pappa var verkligen extrem ett tag. Men jag såg hela tiden att, för han visar också kärlek. Det är så svårt, man får både kärlek och förtrycket. Men jag såg att det fanns en chans för att han är en väldigt öppen person, han är en bildad person, och jag insåg att det jag behöver göra är lära honom om Sverige. För att han tillåter inte mig göra de här sakerna för att det inte är tillåtet i Irak. Men Sverige är ett annat land som är byggt på andra värderingar. Så att jag jobbade med honom varje dag kan man säga och lärde honom det svenska systemet och värderingarna. Och att här blir inte tjejer bemötta på det sättet, här får man inte det här ryktet. Och det tog år, men till slut så ändrade han sina värderingar. Och nu så är han helt emot det som han var innan. Men det låter som att det inte alla som klarar av att få sin pappa att ändra sina värderingar på det viset. Nej. Har han läst boken? Vad sa du? Har din pappa läst boken? Nej. Han har inte det? Men han vet vad som står i den i stora drag. Mm. Men vad skulle du ha behövt för hjälp? Alltså vet du, det som jag tycker är den största och det viktigaste är att vi pratar om det här alldeles lite och på fel sätt. För att jag har också märkt när jag har skrivit boken, det finns verkligen två läger. Vi har den ena sidan som skyller det här på islam och Mellanöstern. Vilket inte stämmer, för att det finns i flera religioner och även utanför religionen. Och sen har vi den sidan som inte alls vill prata om det, som bara kallar det mäns våld mot kvinnor. Och det är också fel. Så det största vi behöver det ökad kunskap för att fler ska kunna prata om det och inte vara rädda för att bli kallade rasister. Och för att inte en viss grupp ska kidnappa frågan. Så att det sprider kunskap. Vad tänker du, Evelina? Vad måste göras? Och så tänker jag precis också, Ella. För jag tänker att man måste vidga bilden av vad hedersförtryck handlar om eller, och vem det är som förtrycker. Sen tänker jag att man måste jobba med frågan i skolan. Att se till att barn och unga känner till sina rättigheter. Att jobba mot våld. Men sen tänker jag också att vi måste öka kunskapen hos de som möter barn. Både i skolan men också barn- och ungdomspsykiatrin och myndigheter. För om man väl tar hjälp så måste man också kunna få hjälp, tänker jag. Vi kanske har kommit något steg på vägen med den här rapporten och din bok då, som hoppas det, också hoppas det. Kommer i dagarna. Tack så mycket Elaf Ali och Evelina Aho Fältskog för att ni kom hit. Tusen tack.